Hörförståelse med text, frågor och svar. Nicoles drömjobb i Sverige. Träna hörförståelse. Nicoles drömjobb i Sverige. Lyssna på texten flera gånger. Kan du svaren på frågorna? 1. Vad ville Nicole bli när hon var liten? 2. Var ville hon jobba när hon var liten? 3. Var jobbade hon när hon gick på gymnasiet? 4. Var vill hon inte jobba? 5. Varför tycker hon om att jobba med barn? 6. Hur lång var hennes lärarutbildning? 7. Varför flyttade hon till Sverige? 8. Vad vill hon jobba med i Sverige? Nu får du lyssna på texten, backa videon och lyssna flera gånger så att du kan svara på alla frågorna. Lycka till! Nicoles drömjobb i Sverige. När jag var liten ville jag bli missionärsarbetare. Jag drömde om att hjälpa små barn och att åka utomlands för att jobba. Men så blev det inte. Jag arbetade på somrarna under tiden jag gick på gymnasiet. Först i affär och sedan på sjukhus. Efter gymnasiet jobbade jag på en fabrik. Det tyckte jag inte om. Jag vill inte jobba på en fabrik eftersom det är tråkigt och enformigt. Jag slutade på fabriken och provade att jobba på en skola i ett halvår. Jag tyckte att det var roligt. Barnen var kloka och spontana och jag tyckte om att vara med dem. Då bestämde jag mig för att bli lärare. Jag utbildade mig till lärare i 4,5 år och fick jobb i en annan stad, så jag var tvungen att flytta. Jag hade jobbat där i 3 år när jag träffade en man från Sverige. Jag flyttade till Sverige och har bott där i snart 1 år nu. Mitt drömjobb i Sverige är att jobba med barn i skolan eller förskolan. För att kunna arbeta med barn måste jag först lära mig svenska på SFI. Sedan måste jag fortsätta att studera svenska på komvux för att kunna söka till en utbildning. Jag ska kämpa för att få jobba med det jag vill. Nicole. Nu läser jag texten och visar texten och efter den så kommer frågorna och alla svaren. Nicoles drömjobb i Sverige. När jag var liten ville jag bli missionärsarbetare. Jag drömde om att hjälpa små barn och att åka utomlands för att jobba. Men så blev det inte. Jag arbetade på somrarna under tiden jag gick på gymnasiet. Först i affär och sedan på sjukhus. Efter gymnasiet jobbade jag på en fabrik. Det tyckte jag inte om. Jag vill inte jobba på en fabrik eftersom det är tråkigt och enformigt. Jag slutade på fabriken och provade att jobba på en skola i ett halvår. Jag tyckte att det var roligt. Barnen var kloka och spontana och jag tyckte om att vara med dem. Då bestämde jag mig för att bli lärare. Jag utbildade mig till lärare i 4,5 år och fick jobb i en annan stad, så jag var tvungen att flytta. Jag hade jobbat där i 3 år när jag träffade en man från Sverige. Jag flyttade till Sverige och har bott där i snart 1 år nu.
Mitt drömjobb i Sverige är att jobba med barn i skolan eller förskolan. För att kunna arbeta med det måste jag först lära mig svenska på SFI. Sedan måste jag fortsätta att studera svenska på komvux för att kunna söka till en utbildning. Jag ska kämpa för att få jobba med det jag vill. Nicole. Frågor med svar. 1. Vad ville Nicole bli när hon var liten? Hon ville bli missionär. 2. Var ville hon jobba när hon var liten? Hon ville jobba utomlands. 3. Var jobbade hon när hon gick på gymnasiet? Hon jobbade i en affär och på ett sjukhus. 4. Var vill hon inte jobba? Hon vill inte jobba i en fabrik. 5. Varför tycker hon om att jobba med barn? Hon tycker om att jobba med barn eftersom de är kloka och spontana. 6. Hur lång var hennes lärarutbildning? Den var 4,5 år lång. 7. Varför flyttade hon till Sverige? Hon flyttade till Sverige eftersom hon träffade en svensk man. 8. Vad vill hon jobba med i Sverige? I Sverige vill hon jobba med barn också, som lärare eller förskollärare. Frågor till dig. Vad ville du bli när du var liten? Vad har du arbetat med tidigare? Vad vill du inte arbeta med? Varför inte? Vad vill du arbeta med i Sverige? Varför? Hur ska du göra för att kunna arbeta med det du vill? I nästa film pratar jag om grammatik utifrån texten om Nicole. Vi ses då. Hej då!